Jag älskar dig. Nej, vänta. Nej, ta till. Vi börjar inte. Jag älskar när jag lackar i slutet av december. Och värmer dem på glöggen blir jag glad så jag gnäggar. Och vill ni veta varför ska jag tala om för er framför er på skärmen eller julbocken ni ser? Ja, julbocken, stjärn och bang, lycken, jycke, jycke, boom, boom, bang, stjärn och klangbucken, gran, gran, blöblocken, jag är ljus, så har ni lite kul det här, bara på kul, annars blir det aldrig jul. Jag är julbocken! Det blir aldrig jul, nej.